Herr Stinn! Är det du som är här? Du! Åh, var är... Åh, jag är tillbaka! Vilken tur! Du, Kerstin, vet du vad? Nu har vi varit och besökt krokodiler. Ja, och vi har sett krokodilungar ju. Men nu, äntligen, är jag tillbaks i vår undervisningssal och laboratorie. Och Kerstin, vet du vad? Vi har fått skal från krokodilernas ägg som vi ska pröva till vår magiska vätska för regnskogens återhämtande. Det är du, Kerstin. Nu ska vi testa det. Nu, Kerstin, nu är det dags att testa krokodilskalen här från äggen. Kerstin, nu är det dags. Nu ska vi se. Nu ska jag se om detta funkar. Det ska ju liksom vara den magiska vätskan som ringskogen gör att den växer tillbaka igen. Och för det ska vi ha här. Nu ska vi se. Kerstin, är du med oss här? Bra, jättebra, Kerstin. Lyssna nu, Kerstin. Mm. Hör du? Ja, bra. Just det. Skal från krokodilägg som vi hade med oss ju. Som vi fick av krokodilen. Vi ska bara ha en liten bit. Så. Den ska smulas. Står det smulas? Kerstin! Perfekt! Pungrotta och pissmyra, Kerstin, det funkar inte! Det ska ju ryka! Det står här, det ska ryka! Ser ni någon rök? Kerstin, ser du någon rök? Det funkar inte! Vi måste göra det. Det måste funka. Vi måste ge oss ut på jakt igen efter den sista ingrediensen. Och det ska vi göra nu. Det går vi, Kerstin. Kolla, hon